faktiskt. Jag tyckte han gjorde en jättefin insats. Det var bara en ren slump som jag satt och zappade runt på tvn och fångade. Ganska ordentligt och ja, låst upp höger bakhjul också. Lossat hela bakaxeln på Opeln. Sista bilen i mål också. Ska vi ta startnummer 76, Marcus Eriksson ifrån Storfors. Sundberg. Per Bergsman vill ta in sidan, kan han ta sig upp. Han ligger tidigare sida in mot chikanen. Den omstånd och ser så den har gjort det. Det är riktigt bra att det är med den där kolkoppen till Opel Corsa.
då Alexander Hansson som ligger på andra platsen. Vi har fyra på Jonas Andersson. Första början där borta. Det är en hård kamp om andra platsen och det är som vanligt ingen som vill ge sig igenom första början. Men de är en del uppe på ett bra sätt. Man måste säga att juniorerna är faktiskt vanligt mer disciplinerade genom första kurvan än vad seniorerna var under gårdagen. Juniorerna har insett att det finns en pedal som är till för att bromsa också, vilket man undrar om det verkar ha fått stopp här i målkurvan då. Som tredje bil här, startnummer seger i veteranklassen. Här har vi gröna lappat här, det vill säga på vägen. Det är Nemeren som får den bästa starten iväg här då. Ska se om han skickar mitten lite, man ska skicka i tvåan, flexor, det är den för att bromma i tvåan. Och sen är Eriksson och går lite på
kommer Eriksson i från innerspåret, får också en bra stopp. Det är Eriksson som tar hand om ledningen genom första bojen där borta. Bra fart genom första bojen. Eriksson måste säga är den under hela helgen. Precis i tvågången som åker absolut snabbast genom första bojen. Han har hittat ett fenomenalt snabbt spår genom första bojen där borta. Och upp till ledningen heter Eriksson i från det var en god räckiska. Var han sett ganska bra lucka mot det övriga fältet. Och det är så att det lyckas uppkomma en långt på andra platsen. Det är en kan inte ta sig förbi på det ytterspåret utan är nere på tredje platsen igen, då är det Gidon. Fortfarande är Eriksson som ligger fram i regeringen och det är Mikael Blom som ligger på andra platsen, men Gidon har det fint. Och tredje platsen. Kommer igen för andra varvningen här, fortfarande är Eriksson i en suverän ledning och åker fruktat för att fortsätta fram i ledningen. Och utmanar riktigt, riktigt ordentligt. Men han har inte sett sin båt med Mikael Blom bakom rampen. Och det är så att Gunn åker fort. Och nu kommer det en gång. Nu byter han sedan, kommer fritt sedan. Kan han lägga till och gå upp på andra platsen. Skargen är en gång upp till den andra platsen. Och då ska vi se om han kommer att ställa sig upp i kvinn och köra här också. Men det är så att Eriksson har ett försprång på... Ja, det är faktiskt uppe i 38,5 meter där borta på den vattenbenen på banan. Och det gör att Eriksson har en vacken. Och det är så att han har en särskilt ut på banan också. Men det gör inte bra också. Eriksson, börjar bli lite orolig för Eriksson. Det fick rappa lite på kopplingen här ute genom målkurvan kan jag säga. Börjar det låta lite... Vi ser att det är Gidon som är på andra passen så käkar han kraftiga avståndet också. Men det är fortfarande en bra bit som skiljer de här åtgrunden som ligger där nere på tredjekraften. Jagas utan ryggdämpan på fjärdekraften. Bärsson man kommer upp och attackerar på yttersidan där borta. Kan man ta upp till tredjekraften också? Jajamän, runda på yttersidan upp till tredjekraften. Blomma tappar basen där borta nu faktiskt. Ja, nu går det riktigt tungt hos Mikael Blom och vi kan väl säga att den här motorn är på väg riktigt ner i källaren. Sen har vi då Stefan Ludin från Säffle som ligger bakom, ligger nere på femplatsen just nu. Kommer luckorna ta sig förbi i Blom med tanke på att hans maskin bara har sekunder kvar och spela innan det är totalt med haveri där. Ja, vi har Eriksson som ligger fram i ledningen lite idag, försöker vi jaga på andra platsen. Eriksson kommer att kunna greja där, vägen fram målflaggan. Blana upp i bakluckan här, men går in mot målet. Och då kommer det bli Peter Eriksson ifrån Vara som tar hem veteransegern för Eriksson i mål på andra platsen. In mot den tredje plats. Efter en seger i finalen. Jag vill gratulera er, Ricky Bergman i Domingskoga. Sen har vi då i mål på fjärde platsen med startnummer 121, Stefan Redin från Säffle. Och han tar sig faktiskt hela vägen runt, men det är inte mycket mer heller. Start med 103, Mikael Blom från Säffle och sista bilen i år. Start med 125, som är han och ger med den ifrån Säffle. Ja, det var... Tummen upp nere på startplattan och där kommer den gröna lappan. Det släpper över Kevin Eriksson ifrån Nitte som får det bästa stöd. Eriksson ifrån Nitte får det bästa stöd. Han ska komma upp till ledningen. Då kommer det här. Tappar ner över nere på fjärde femte platsen. Nu är Eriksson som ligger fram i ledningen. Det är Hallqvist som ligger på andra platsen. Sen är det väl Oskar Nilsson som ligger bakom på tredje platsen.
Jakobsson är lite bakom den. Ja, det kan vi säga att juniorklassen så är det definitivt inte vanligt. Att vi stiger på andra platsen, men har en och är på den som är på tredje platsen. Och det är på den som är på tredje platsen. Och det är på den som är på tredje platsen. Och det är på den som är på tredje platsen. Och det är på Det är en jämte bland juniorerna framför allt de andra platserna. Tillsammans med tävlingsledningen tackar för den här underbara helgen. Jag vill tacka våra sponsorer som har gjort det här möjligt. Jag vill tacka våra förare som har bjudit på härlig underhållning. Och det största tack till våra funktionärer som har gjort ett helt suveränt jobb. Så jag vill, ni som är i publiken nu, även om ni är på väg härifrån, kan vi inte samlas ihop alla i publiken och ge våra härliga funktionärer en jättestor applåd för det suveräna jobb som de har gjort under helgen. Ja, det är härligt att höra.